Okej, välkommen tillbaka. Vi ska prata om konjugatregeln. Eh, innan vi börjar med regeln. Vi ska eh, definiera först vad som är konjugata. Så om du har binomial till exempel eh, två termer som du ska multiplicera med varandra. De är konjugata om en av dem exakt samma tal men en av dem är positiv och en av dem är negativ. Så till exempel om du tittar på X plus 3 här som jag har här. Jag ska bara tända. X plus 3. Och det är också X och 3 där. Men det ena är positiv och det andra är negativ. Det är de konjugata. Man tittar på här nu då positiv igen och negativ. Alltså ett plus b ett minus b Och här det spelar ingen roll hur ordningen är, 1 minus b, 1 plus b. Det spelar ingen roll. De är konjugata ändå därför att en av dem är positiv och en av dem är negativ. Okay. Om vi skulle göra eh, parentes multiplikation med den här så tittar vi. Så har vi x upphöjt till 2. Och sen Vi har negativ 3x. Och sen vi har positiv 3x. Och sen har vi negativ 9. Så ser du att den här blir 0. Så har vi bara x upphöjt till 2 subtraherar med 9. Okej. Okay. Så om vi tänker på bara a plus b nu då. Då har vi a upphöjt till 2 subtraherar med AB och sen vi har a där med AB och sen vi har b upphöjt till 2 negativ. Här var det positiv och negativ. Och den här är noll så har vi bara a upphöjt till två. Subterrar med b upphöjt till två. Det är därför jag har skrivit här redan. Det är vår konjugatregel. Det betyder att om du har konjugata till exempel den här då. Du har ett A Minus B A plus B. En av dem är positiv och en av dem är negativ. Då är de konjugata. Vi ska bara multiplicera de första termerna, a upphöjt till två och sen multiplicera den sista termerna, är negativ b upphöjt till två. Inget mer. Bara det. Okay. Ska vi titta hur det funkar. Vi har gjort redan gjort en annan men nu den, denna gången vi använder konjugatregeln så har vi x upphöjt till två och sen minus 25. Och den här igen. Vi har 4x multiplicerat med 4x, det blir 16x upphöjt till 2. Och sen den här, vi har minus 0,09 Varför det är därför att 3 gånger 3 är ju 9 och sen vi har två decimaler så vi måste ha två decimaler i vårt svar. Och den här är enkelt också x upphöjt till 2 och sen har vi negativ 36. Några exempel till. Här är det bara tvärtom. Ser du, du att uh, du har här X minus 6, X plus 6. Det spelar ingen roll om den här ordningen. Alltså X plus 6, nej 6 plus X, X minus X. Alltså om. Men ändå en av dem är positiv och en av dem är negativ. Så det är fortfarande kondigat. Så har vi uh, 36. Subtra med X upp 7 till. De här två är annorlunda så vi ska titta. Vi har ju fyra så det är med 20x. Och sen vi har negativ före så jag vill inte ta bort parentesen än så länge. Men jag kan multiplicera in dessa två. Så har jag fyra och sen negativ 25x upphöjt till två. De är konjugata. Så vi måste använda konjugatregeln. 20x så Subtermer med 4 det är därmed 25x2. till 2. Och den här blir 0 som du ser där så har vi negativ eh, 20x det är därmed 25x2. Det går bra att svara på det här sättet eller du kan svara så att det blir 25x2 till 2 minus 20x. Det är också okej okay att svara på det sättet. Och det här är samma det är också konjugat de är konjugata dessa två. så vi har negativ och vi har positiv i. Så vi måste ha 9x upphöjt till 2. Vi e har negativ före parentesen så vi måste inte använda negativ direkt. Vi kan bara multiplicera in dem och sätta dem tillsammans i en och samma parentes. Så so, har vi den. Då har vi 9x upphöjt till två och sen så tar det här med i upphöjt till 2. Så har vi 9x upphöjt till 2, här med 9x upphöjt till 2 och sen vi har negativ och negativ. Vi har positiv i upphöjt till 2. De här är 0 nu. Så har vi i upphöjt till 2. Det är inte så svårt denna gången. Så om du är klar med genomgången så går du till boken Matematik M2a. Så har vi den här då, sidan 30 till 32 och sen löser uppgifterna 1115 till 1139. Och lycka till och vi ses till nästa genomgång. Här är det så bra.